Nu var det Malin Backe här igen som hälsar er välkomna till ett avsnitt nummer två av Meet Halmstad, vår digitala fan session. Och här sitter jag i en klassisk digital anda med headsetet på och är redo för att möta er. Men det som känns lite extra hoppfullt nu, det är att restriktioner lättas och vi kan snart ta av de här headseten och träffas live istället. Så vad passar då bättre än att låta er kika på avsnitt nummer två där vi möter tre fantastiska kollegor i kommunen som verkar för att du och din grupp, företag eller möte ska kunna komma hit och få en helt fantastisk upplevelse. Så i det här avsnittet så möter vi våra kollegor på The Photo Gallery, Hotel Tylösand och Halmstad Event. Så jag hoppas att ni får en härlig stund och kan kika på dem och bli inspirerade av vad ni kan göra med just er bokning här i Halmstad. Ett rum utan konst är ett rum utan själ. The Photo Gallery är idag Skandinaviens största fotogalleri. Vi är jättestolta över detta. Showroomet är på 400 kvadratmeter och det är vårt extra hem. Och här vill vi också att alla som kommer hit och besöker oss ska känna att sig hemma och att man kan slå sig ner, titta i böcker, men framförallt titta på hela den stora kollektionen vi har. För vi har över 80 stycken internationella fotografer. Det är allt från jättestora namn som Albert Watson, Jimmy Nelson, Terry Neal, till lovande upcoming fotografer. Vi försöker hitta en bredd, någonting för alla. Det är konsten som sätter ner vem du är. Vem bor här? Vem jobbar här? Vilka möter vi? Vem är företaget? Jag heter Nette och tillsammans med mina goda medarbetare och alla fantastiska fotografer så är vi i The Photo Gallery. Välkomna till oss! Där är ni ju. Riktigt kul att ni kunde komma idag på visning här i Tylösand. Jag är inte riktigt klar med min löprunda än, så ni får haka på sista biten. Nu kör vi. Det finns många coola rum här på hotellet. Här till exempel har vi ett classic designrum. Det är riktigt trevligt. Gå gärna in och kolla en sväng så ska jag visa er mitt rum. Hallå! Kom in. Här bor jag. Det här är ett deluxrum i Strandhuset. Kolla runt lite så ska jag bara ta en dusch. Vad tycker ni om utsikten? Den är fantastisk. Nu är det snart dags för konferens. Ni får haka på. Det finns konst överallt här på hotellet. Kolla här. David Bowie. Jag måste ha den här. Jag måste snacka med galleristen. Nu är vi i biblioteket. Hit kan man gå om man vill umgås, kanske innan middagen. Man kan också boka den här lokalen ifall man vill ha en konferens eller ett event. Eller självklart kan du komma hit och bara ta det lugnt. Kanske läsa en bok. Bra, vi hinner faktiskt in i köket en sväng. Det är inte alla som kommer in här. Åh, Lars! Kom ska du få se. I kväll blir det en riktig specialare. Vilken syra! Tack! Så fantastiskt bra jobbat det senaste året. Analysen var ju att vi trodde vi skulle hamna någonstans på 1,5% ökning förra året. Och det visade sig vara närmare 3. Så jag har jobbat så himla, himla bra. Och jag känner, fortsätter vi så här?
Nu är vi i kongresshallen. Här kan ni ha riktigt stora konferenser och event. Hallå Lars. Tjena. Blir det gymmet idag? Jajamän. Sen blir det lite spa också tror jag. Får du med mig? Tackar. Kör hårt. Är du klar med de här? Ja. Tack. Gonna get dressed for success. Giving it up. Nej, det här får ni klippa bort. Giving it up for the good. Äntligen dags för middag. Trevligt. Mycket trevligt. Skål. Skål. Det blir det dags för mig att ta farväl. Men jag hoppas att vi ses. Välkommen till hotellet vid havet. And honey, I'll show you mine. I'll show you mine. Oh, I'm standing right here holding up a sign. Shamelessly displaying my state of mind. Tjena! Linus Engdahl här, Halmstad Event. Halmstad Event är ett familjeägt företag grundat här i Halmstad 2018. Vi har specialiserat oss på att stötta evenemang och möten i deras planering och genomförande. En nisch vi har valt är att vi jobbar med större mötesarrangörer som arrangerar nationella eller internationella möten. Och väljer att komma hit till Halmstad då. Står här utanför Hotell Tylösand idag. Ska snart in här på ett möte med en mötesarrangör som ska arrangera en nordisk kongress här på hotellet. Det funkar som så i detta fallet då att det är en intresseförening som är mötesarrangör. De har ett specifikt ämne som de är väldigt intresserade av. Där de sätter ihop ett vetenskapligt program med de senaste rönen och de bästa forskarna inom området då. Och man kan säga att vi på Halmstad Event egentligen sköter resten. När väl programmet är på plats så ser vi till att deltagarna bokar. Vi ser till att de anmäler sig. Vi fakturerar dem. Vi hanterar alla utställare, alla sponsorer som är intresserade av mötet. Vi hanterar alla föreläsare, ser till att de bokar resor och att vi kan boka rum till dem här på Hotell Tylösand. Många föreläsare är långväga resande så att vi ser till att skapa den bästa upplevelsen för dem när de besöker Halmstad. Då. Vi har också all kontakt med kongressanläggningen. Vi bokar lokaler, måltider, kringaktiviteter, ja, allt som kan tänkas tillkomma. När en sån här kongress äger rum då. Yes. Vi jobbar inte bara med större kongresser utan vi arrangerar även mindre möten och konferenser, utbildningsdagar och kickoffer. Så är ert företag eller er organisation intresserad av att kompetensutveckla er personal eller arrangera någon annan typ av sammankomst så kontakta oss på Halmstad Event så ser vi till att stötta er så bra vi kan. När det gäller de här större mötena som kommer till Halmstad så kan man säga att vår största uppgift är att se till att alla intressenter får en så bra upplevelse av vår fina sommarstad som bara är möjligt. Så värdskapet och servicen är väldigt viktig för oss. Vi jobbar även med större evenemang. Där vi kan gå in och ta en nischad roll i kanske en redan satt projektorganisation.
vi kan ta det övergripande ledarskapsansvaret i rollen. Vi kan arbetsleda en viss typ av grupp inom ett visst område. Eller så kan vi ta ett specialistområde som till exempel logistikhantering eller branding vid ett större evenemang. Vi har kompetensen för både stort och smått. Så tänker ni arrangera ett möte eller ett evenemang, så tveka inte att ta kontakt med oss. Ha det nu så gott, så ses vi där ute. Hej!